All right, då är vi, börjar vi bli redo att ta första matchen. Vi har redan lottat den bakom scenen. Vi kommer lotta alla matcher live-kartan. Och första kartan kommer bli Neo Planet S. Det är den här fyran betyder på tärningen. Jag rullar en fyra så blir det Neo Planet S helt enkelt. Och det kommer då bli Terran-spelaren Tuer mot Zerg-spelaren Wooz. Ja, spännande. På Neo Planet S är väl den mest uppskattade kartan, tror jag. Så det kommer bli kul att se de här två spelarna spela mot varandra. Det kommer bli väldigt roligt. Och det är första matchen, så att det här kommer bli spännande. Ja. Spelarna är redo. Ska bara dubbelkolla här att vi ska köra. Go, go, frågetecken. Ja, som sagt, Terran vs. Zerg är en jäkligt kul matchup att kolla på också, tycker jag i alla fall. Nog min favoritmatchup att kolla på överhuvudtaget. All right, då ska vi fara. Spännande. Countdown pågår, som ni ser i den lilla lutan. Vi kommer byta overlay så fort vi börjar och se till att alla namnen är på rätt sida och alla har rätt färger. Just det, de spelar lite lila och gul här alltså. Lila och orange, gul. Orange, ja, möjligtvis. Ja. Så länge alla ser skillnad. Den här kartan är lite speciell med tanke på att den är rund. Så att oavsett vart man expanderar så expanderar man mot sin motståndare i stort sett. Det är intressant. Så där. Och allting stämmer. All right. Nere i det vänstra hörnet har vi Terran-spelaren Tuer. Och i det övre högra hörnet har vi Zerg-spelaren Wooz. Lite snygga GSL-inzoomningar där. Mm, absolut. GSL som har fått jäkligt snygg produktion nu för övrigt. Som man såg i GSTL. Sjukt snyggt. Ja. Vi hade ju önskat att vi kunde ha GameHeart-overlayet även här, men det finns inte tillgängligt på våra server än så länge. Men nej, just det. Nästa turnering. Då är det. Det kommer nästa, nu i helgen, så vi kan ta nästa turnering precis. All right. Ja, vad tror du om spelarna? Vad tror du att vi kommer få se i den här matchen, Perine? Ja, alltså personligen så tycker jag inte om Reapers lika mycket på den här kartan som andra kartor till exempel, när man öppnar mot Zerg. Eftersom det finns inte så mycket ställen man kan hoppa upp på, och det är ganska nära till rampen och försvara som Zerg. Från sitt natural. Men jag skulle nog kunna tippa på en snabb expansion från Tuer och en snabb expansion från Wooz, och sen så ganska standard därifrån, så får vi se vad som händer. Ja, vi får helt enkelt se. Det verkar dronas en hel del här. Det ser ut som att vi kanske går mot ett hatch först, eller? Ja, det skulle absolut kunna vara. Skulle du kunna slänga ner en pool nu när som helst? Vi får se vad man väljer. Det ser inte ut som att det blir en pool, utan nej, han går ner mot expansionen och expanderar. Det ser ut som hatch, ja. Från Tuer här ser vi en väldigt standard Terran-öppning från alla tider, tycker jag. Han tar faktiskt en gas, så får vi se vad han kommer göra med gasen. Han kanske kommer köra på Reapers ändå. Och ja, men ta lite aggression i början. Mycket möjligt. Ja, när jag spelar Terran, vilket jag gör ganska sällan nu för tiden, är dock att det känns väldigt tryggt att öppna med en eller två Reapers och bara slänga iväg och dra det här RAS. Ja, men absolut. Det är min favoritöppning också. Att bara få map control med en gång. Och då måste man ju vara väldigt noga med att de inte dör. För då tappar du ju allting. Då, om du har en expansion hemma, så har du ingenting att försvara med. Ifall Zergen går emot dig. Jo, verkligen. Och vi ser det här, blir Reapers, bara mig. Ja. Jajamän, där kommer Reapers upp. Produceras. Och de är redan skickade hela vägen rallypointade till andra basen. Precis. Alltså, spelar vi ingen tid? Zergen har ju en drone på SCV:n hela tiden, så att inte SCV:n ska kunna slänga ner en bunker ostört. För då blir Reapers plötsligt mycket svårare att göra med. Verkligen. Men det är ju superbra. Det är ju A och O i att eskortera den andra scouten hem. Man inte kommer upp en bunker eller en pylon eller någonting snuskigt hemma i ens bas. Jo, precis. Man blir så irriterad när man förlorar något sånt där som man inte har sett. En jämn pylon eller en jämn bunker. Då, ja. Och här är första Reapern ute. Den gör sin väg över kartan. Scoutas där av hans overlord. Och vi ser att han har två queens ute snart, så den här första Reapern kommer inte kunna göra så mycket. Och vi ser att han kommer inte bygga några fler, utan expandera med en gång bakom faktiskt. Ja, spännande. Nu ska vi se, queenen är snart ute. Kommer han få några kills? Så ja, Mikael ser drons bra här, Wooz. Ja, snyggt. Nu är queenen ute. Inte. Queenen är nu ute och... Ja, får en drone over. En drone från. Hittills. Ska se om han lyckas komma undan med sin Reaper också. För att den här är ganska viktig att hålla levande. Nu är Sörgnings ute också, så nu måste han nog retirera ganska snart. Han tar sig ner för klippa och rakt in i elden till den andra queenen här. Se om man kan få en drone till. Det hade varit... Ja, får man med en drone till? Nej, han blir trappad. Två drones och sen dör han. Ja, men han gjorde i alla fall någonting.
bättre än inget. Om vi tittar på rampen till tärnspel så har Drone fått stå där ganska länge ostört faktiskt. Det var intressant. Nej men... Worker supplyen är 22-22 än så länge. Men antar att Zerg-spelaren kommer nu börja drona upp som en galning. Ska vi se. Han har tagit två gaser nu här. Tror att vi kan få se en två gasmuta lite... kanske. Vi kommer att se lite Roach aggression här. Han bygger Roach War. Roach War åker ner, vill jag säga. Sorry. Och se ifall han, ifall detta bara är defensivt, för han tror att det kommer komma Helions nu, eller ifall han faktiskt tänker vara aggressiv. Ja, det kommer ju faktiskt ut en Helion just nu. Bunkern åker ner, expansionen är färdig. En Roach produceras. När man följer upp det här med Roach, eller med Helions som jag brukar göra, då är ju Roach pusher just väldigt, väldigt svår att stoppa. Så det är bara att han bygger den här bunkern och han bygger en Roach. Se om han kommer bygga några fler. Nu kommer hans Overlord här och han är nu fullt medveten om att det existerar en expansion. Han hinner även se här kanske att gaserna åker ner, men han anar nog att den kommer bli fullt saturerad ganska snart, den här basen ändå. Han ser en gas i alla fall. Ja. Vilket är ganska bra information. Det tyder ju på att någonting tech-intensivt, till exempel ja, men Starport som vi ser här, och kanske Factories kommer komma ner. Ska vi säga, två Helions här har mött två stackars Lings som blir aningen rostade. Och nu står det bara en Roach mellan dem och minerallinjen, och en Spine kommer just upp i tid. Så att de här två Helionsen verkar få åka hem för tiden. Ja, och Layer har börjat också, så vi får se vad han tänker göra med Layer Tech. Det finns inte så mycket nytt på Hazard Tech för Surge, Heart of Swarm. Det mesta finns ju på Layer uppåt. Absolut. Men vad tror du? Det kommer 6 Roaches ut nu och även en Metabolic Boost är på G. Så att det kan bli en markad mest push här om ett tag, eller? Ja, skulle kunna vara, men jag tror nog att efter att de här två Helionsen så tror jag att han kommer vara ganska defensiv med de här Roaches. Här kommer dock en Banshee ut. Ska vi se vad han kommer hitta på med den? Ja, han kommer försöka vara ännu mer aggressiv och ligga på offensiven hela matchen igenom, verkar det som. Han skulle också kunna hindra Vos nu från att ta en tredje bas med sin Banshee, som han inte har gjort det riktigt än. Då är det ju ganska svårt att ta en bas med tanke på att han har bara Queen som skjuter uppåt och de är långsamma utanför creep. Så kan han ta en tredje bas, så är det ganska lätt för Banshee att bara fokusera ner. Absolut. Här kommer dock 7 Roach och kommer poka lite grann. Och de kommer stöta på dessa två Helions här som är lite ur position. Vi får se vad som händer. Ja, han har snart en 2 bunkers uppe. Han måste reagera ganska snart. Om man drar SUVs kommer inte det här vara några problem att hålla. Med 2 bunkers fulla med Marines och en Banshee nu dessutom som kommer ut, och kommer det här stängas av ganska snabbt. Han drar välja att åka också hem så fort det bara går. Eller nej, så som han kommer kasta bort det dessa Roaches. Får ingen skada gjord förutom de här två första Helionsen han har tagit. Han dödade 2 Helions i stort sett och lite repair damage. Men inte så lyckad push om man säger så. Jajamän, Concussive Shells, nej, cancelades. Och nu kommer Stim istället. Och även Cloaked Banshee här. Nu ser vi att Boos tar sin tredje bas. Detta hade han kunnat göra lite tidigare medan han gjorde den här Roach-pushen. Men det är bättre sent än aldrig. Han väljer dock att följa upp sin Roach-push här med till Speedling som kommer över kartan. Detta är nog, tror jag, han ska sätta upp för en counterattack skulle jag kunna tänka mig. För att eftersom han såg den väldefinierade fronten. Oj, nu är det lagg på servern här. Oj, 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 hoppas han inte droppade. Som tur är har vi ju Continue from Replay-funktionen. Som är en fantastisk jäkla ny funktion. Som är ju faktiskt ett ganska smart alternativ till att de inte vill släppa spelet som LAN. Mm. Och där kommer tillbaks, underbart. Yes, härligt. Dock kommer det här 2 Banshees. Cloak är inte klart än, men... De kanske kommer gömma sig i hörnet eller någonting. Det kan vara ganska irriterande. Det finns ju inga Sporecrawlers. Han är ganska låg på drones faktiskt. Och han har bara 4 Queens. Nu är det lagg igen, va? Nu är det lagg igen. Nåja, jag tror att de här 2 Banshees kommer kunna göra ganska mycket skada faktiskt. Vi ser också att 2 Helions kommer upp söderifrån. En Sporecrawler går ner. I vardera bas. Han har sett det här med Overlord nu. Men jag tror det är för sent. Han har ju Hydralisten i sig. Så att, kanske kommer... Han har en drone hittills. Oj, den där queenen kommer falla. Och snyggt mycket av The Banshees. Nu jag kommer det rycka en hel del drones. Den här laggen är lite, så blir lite lättare. Ja, lite jobbigt. Men det är lite lättare att försvara nu när han har fått upp en sporkroll i alla fall.
Om inte annat fall detection. Och här ryker det drones. Ja, alltså nu börjar det bli ganska mycket skala, så jag tror att det här börjar bli väldigt avgörande för gamen faktiskt. Precis. Han är ju nere på 38 drones just nu och han ligger under med 11 stycken. Och mot en terrenspelare, och det är inte optimalt. Klockan fram och den där queenen ligger lite utanför. Ja, det här är irriterande. Han har 11 stycken hydralisker på gång. Men han har inte gjort en enda overseer än, tror jag. Nej. Han skulle behöva. Det är de här sporecrawlersna som ligger. Det kommer mer sporecrawlers. Tre stackars rolls. Oj, står. Kommer han nog kunna döda en banshee, tror jag. Nej, han lyckas inte. Där lyckas åt en banshee. Ja, nu så när han hydralisker ute så kommer det här bli väldigt mycket enklare att hålla. Precis. Han har dock ingen detection just där. Han skulle kunna göra en overseer. Skulle han absolut kunna göra. Ja, det kommer en overseer här. Precis när bägge banshee är döda. Ja. Intressant timing. Nu känner han att den är lite efter här, så nu kommer alla hyddas åka ut på kartan. Kanske komma igång och möta upp linksen och sedan gå och pusha. Vilket är ett ganska dumt val just nu, för att det är fortfarande två fulla bunkrar med marauders och en extra banshee. Ja. Oj. Där, en ling run by som inte riktigt kommer hela vägen. Som inte riktigt gör någon skada. Nej, Zerg-spelaren här har haft lite problem med sina timings i sina attacker. Och han verkar vara lite... otålmodig och bara vill försöka göra skada med en gång istället för att vänta på rätt tillfälle. Mm, det där kändes lite bortkastade links. Helt klart. Creep spread börjar komma ut på kartan i alla fall, och uppgraderingar kommer mer här. Uppgradering är någonting som båda spelarna saknar faktiskt. Båda två håller på med sina första uppgraderingar. Nej, Sörgen har faktiskt plus ett med Lee. Nu har jag missat. En av tittarna här undrar vilken lig dessa spelare ligger i, och jag är inte helt säker om det är guld eller platinum de ligger i. Ja, alltså vi kan väl förstå att de inte är de högst rankade spelarna på Europaservern, men de gör sitt bästa och det är kul att kolla på. Absolut ingenting mot hur bra de är. Det är bara intressant att veta ungefär vilken nivå deras spelstil ligger på. Precis. Tycker jag. Jag tycker det är underbart roligt att se på alla sorters spelare. Absolut. Jag kan lära mig väldigt mycket från spelare som är lägre level än vad jag är. Väldigt kul att kolla på. Jag kan lära mig så himla mycket nytt. Saker som inte ens jag har tänkt på, för de tänker så annorlunda. Ofta. Jag har dock varit ganska imponerad, för att det inte varit otroligt mycket supply blocking i den här matchen. Men nu börjar båda spelarna flyta en hel del mineraler. Ja, vi ser att makrot börjar svika bägge spelarna här. Men vi får se vad de kommer att tänka spendera på helt enkelt. Mera banshees klara, full energi. Det ser ut som att Ture görs redo att ta en tredje här. Ja, han håller på att bygga den nere i söder. Vilket är en ganska så lätt försvarad expansion då. Tredje och en fjärde. Det är till command center på gång här för den fjärde som man har säkrat. Ja, just det, in i basen där också. Mm. Helions spelar över kartan och kontrollerar. Nej, han tänker faktiskt ta en guld här som det verkar. Just det, det finns ju två stycken guldbaser i mitten här. Båda de här två baserna är ju ganska svåra att hålla. Och där blir hans Helions nerplockade av en ganska fin Sorgamia som kommer över kortan här. Ja, den ser ganska läskig ut faktiskt. Spelarna är ganska lika i supply just nu. Men just Roach Hydra kan ju vara ganska mycket problem för den här lilla armén som terrenspelaren har, som är dessutom väldigt utspridd. Mm. Och även i Armor Supply så leder faktiskt Woz med ungefär 20. Vi ser. Han har inte stimmat än. Nu kommer stimmen. Men det kommer nog inte räcka. Mm. Däremot så har han ingen detection kvar längre. Den lyckas snipa. Där föll fram det mycket enheter för stackars Tur. Nu är det bara de här bunkrarna som står mellan dem. Men de flesta roachen har väldigt lite liv. Och de här banshees som Mikras iväg åt fel håll, tänkte jag skulle chippa ner de här roachesna utan större problem. Nu kommer de tillbaka. Han reparerar dock inte bunkern. Oj. Men nu kommer utifrån tillbaka. Det här attacken gjorde inte heller tyvärr så mycket skada. Men Terranspelaren börjar få en fjärde och snart en femte bas. Eller han tar sin fjärde nu. Precis samtidigt som Sörgen, vilket är ju en klar nackdel för Sörgspelarna. Verkligen. Dock så har Zerg-spelaren återbyggt sin armé ganska bra, upp igen i 70 armor supply. Och problemet för Zergen är just nu att han har bara 46 drones. Vilket absolut inte är tillräckligt för man ska kunna hålla upp den här army production. Nej, verkligen inte. Men han har 4 hatches uppe.
Dock är hans main nästan ut vad heter det? Slut på mineraler i hans main. Oj, här krävs det. Overseers kommer in här och dessa Banshees kommer få det hett om öronen. Och förlorar han alla de här Banshees så förlorar han så himla mycket map control. Men han lyckas fly med i alla fall större delen av dem. Yes. Armor Supply börjar jämna ut sig. 55 mot, nu kommer det till Roadchess. 86. 47 mot 62 arbetare. Dock är de flesta arbetarna för tur på väg till en expansion. Och... han försöker pusha igen rakt på fronten. Lite otålmodigt igen. Lite grann, men det ser ut att gå bättre den här gången. Banshisarna är utanför position och de kommer nu bakifrån och nu börjar det bli jobbigt. Båda bunkrarna är nere. Min samman kommer faktiskt in i basen. Problemet är att han har ju 5-6 Banshees här som bara står och ryker ner. Så om man bara mickar sina arbetare så kommer man kunna klara av det här ganska lätt. Arbetarna stannar lock på sin post. Och Banshees anfaller inte, så det börjar bli stora problem för Tuer. Oj. Vi ser också att Sergen kommer följa upp det här med Ling-aggression, ser det ut som. Han bytte rätt mycket Lings nyss. Det problemet här är att det verkar som att Vos har försökt fokusera ner hans Orbital Command. Vilket gjorde att han fick inte koll på många workers alls och fick inte ner Command Centret heller. Jag tror han lyckas döda 8 workers där, men nu kommer Lings också. Oj. Spännande. Ja, nu har jag fått koll på några workers till. Han har fått koll på 20 totalt i den här matchen. Och här kommer hydrosarna sent till party, skulle man kunna påstå. Det finns ingen detection med aj. Med Lings. Precis, de här bärgerna börjar skapa väldigt mycket problem. Jag tycker nästan att Zerg-spelaren borde kunna. Nu kommer en Overseer, men han flyr igen. Ja, här har han smart nog gjort ett Planetary Fortress. Annars hade de där Zerglingsen haft en liten field day på lite SAVs. Här kommer observern som sagt in. Dock har vi bara 4 stycken hyddas kvar. Ja, och Sergen är fortfarande lika låg på drone, så han bygger några till nu. Men den här drone-nivån skulle han haft för länge sedan. Nu leder han faktiskt i arbete. Men han skulle behöva 20 till ungefär. 20 till skulle inte skada. Och här kommer en SCV-tåg och skulle kunna fångas av lite enheter som har raffat den här. Men då klarar sig den här gången. Ja, än är inte den här matchen över, skulle man säga. Nej, det var ett ganska jämnt fram och tillbaka. Zerg-spelarna har ju försökt avsluta det här ett par gånger och misslyckats. Men börjar få en ganska stabil ekonomi ändå. Och det är ganska jämnt faktiskt. Både supply-mässigt och annars. Han har dock varit på lair väldigt länge och skulle nog behöva komma upp till Hive ganska snart. Ja. Nu ska vi se, jag fick rapport där att en av spelarnas webcam var nere och vi fixade problemet. Tack för all sorts rapportering av problem och strul med strömmen. Härligt. Nu pushar han över kartan, det finns siege tanks, det finns banshees, det finns marines och marauders, vikings och allt där som man inte tycker om att ha på väg in i sin bas. Sergen har snart +2 på armor och Terranamiran har faktiskt bara +1 i ground weapons och air weapons. Så om 54 links på G så tror jag att den här terrenarmen tyvärr kommer nog gå ner ganska så lätt. Mäcken ligger 0-0. Nu måste han nog bara överge den här basen och fly med sina arbetare och anfalla tillsammans med hela armén och flanken ovanifrån. Så är det. Här kommer linksen in. Nu ska vi se vad som händer. Och hittarna är väldigt långt efter. Oj. Linksen hinner inte göra någon speciellt stor skada. Hyddosarna kommer dock in och gör rent hus. Och om man inte aktar så nu kommer man tappa alla vikings också. Alla vikings kommer nog gå ner och den här tärnamen är historia. Så också anfaller han samtidigt upp i norr med en dropp och kanske lyckas ta ner den basen också. Verkligen. Oj, han fokuserar ner den. Och den kommer falla. Det kommer att vara links här, men de är för sena. De är lite för sena och nu är Sörgspelaren helt plötsligt på 2 baser och måste göra någonting väldigt snart för att kunna repellera den här skadan. Verkligen. Dock har han nog med mineraler för att komma i kopp ganska hårt. Han ligger på 25 larva så att han skulle kunna bara spruta ut en stor Ling push. Det finns inga bunkrar kvar hemma, men... Han producerar 18... Nu laggar Sörgen också. Han producerar 18 stycken hydralisker. 18 hydras kommer fram. De flesta mineralerna är borta. Terran-spelaren ligger fortfarande på trygga 3000. Producerar från det mesta sina grejer. Dock inte från sina 3 starports just nu.
Just det. Vi börjar bygga Ravens. Det är en kul enhet. Hunter Seeker Missile har blivit väldigt, väldigt mycket bättre i Arthur's War. Verkligen. Med tanke på att den kommer med Raven. Det är problematisk grej. Dock är Tuers mainbas utminad. Hans natural är i princip utminad. Och ja, han har ju sin tredje och fjärde som minar strångt just nu. Kollar vi på income tabben så ser vi ju ganska klart vem det är som har störst problem med ekonomimässigt det här gamet. Absolut. Ganska klassiskt dock att en Terran som är van att ligga på två bas minar ut hela sina baser med lite mules och sedan lite panik måste ta en tredje och fjärde ganska fort. Precis. Nu försöker vi hitta fokusera på det här planetary fortress och det kommer nog gå ner ganska fort med tanke på hur många hitta liskan har. Ja, jag vet inte om det reparera. Jag vet inte om han ska ha något svar på det här, om jag ska vara helt ärligt. Nej, det är så som han counterattackar istället. Alla SVS är nere. Dock borde han skynda sig hem, annars kommer det här bli ett jobbigt scenario att spela. Jag vet inte om tärnspelaren tänker försöka göra en base race eller om han, eller om han kanske försöker få Sturgeon att vända. Jag vet faktiskt inte, men tärnspelaren kommer att förlora hela sin produktion här. Det tror jag absolut. Det börjar likna ett ganska klassiskt base race scenario. Svårt att se vem som kommer vinna det här, kan jag säga. Väldigt klassiskt base race scenario. Nu är Vos baser uppe igen. Dock har ni inte hunnit börja mina än. Det verkar som att Sturgeon tänker vända om. Jag vet inte riktigt om jag tycker att det är rätt beslut i det här läget. Det beror på, med både tredje och fjärde uppe så skulle han kunna rensa ut den här armén och sedan ta ner hans trea. Jag vet nog inte om han är medveten om att det finns en tredje bas för. Jo, nu är han med. Mose är inte medveten om Tuers bas som miner. Just det, däremot är jag medveten om guldbasen som sitter tar i mitten. Yes. Och nu verkar det som att Sturgeon kommer försvinna helt och hållet och... Det börjar likna mer och mer som en Terran-vinst. Det börjar verkligen göra det. Han fick en riktigt dålig engagement i den här naturliga chokepointen som är på den här kartan. Ja, och nu kommer hans reinforcement rotations alldeles för sent. Och de kommer bara smälta mot den här biobollen. Speciellt med 5-6 stycken medivacs ovanför som skiner disco-ljus över hela armén så kommer de inte att dö i första taget. Vi ser också supply-mässigt 120 mot 37. Jag tror att det här matchen kommer att vara väldigt, väldigt snart. Han tar en bas här nere i högra hörnet. Hans... Där kommer GG. Där trycker basen. Och GG går ner. Och Tuer tar första matchen. Ja, det var ju ganska så fram och tillbaka kan man säga. En Zerg-spelare som försökte avsluta snabbt och var väldigt aggressiv i början. Kanske inte var det de bästa engagements direkt. Men han gjorde sitt bästa och det räckte inte riktigt nu. Bra försvar från Terran-spelaren dessutom. Ja, spännande match. Första för dagen. Terran vinst går vidare. Vi ska ta och sätta upp nästa match. Då är det så att den förlorande spelaren Vos kommer få välja nästa karta. Vi ska se vad han väljer. Vi kommer gå över på lite musik just nu och bara kolla så att det inte är ett problem med spelarna. Men... vi är strax tillbaka med match 2 i första gamet. All right, då börjar vi bli redo. Nästa karta kommer bli Whirlwind. Då var det vår sorgspelare Vos. Ja, det är en ganska så favoriserad karta bland sorgspelare. Och mindre för Terran och Protoss kan man säga. Den här kartan väljer jag alltid bort om jag kan välja bort den. Sjukt jobbig att spela på sånt här mot Zerg. Så det absolut. Och spelarna är redo och vi hoppar in i matchen nu. Börjar vi ladda. Ja, Whirlwind. Det här är en karta som... ja, jag gillar inte det. Jag tycker den är svår att spela på. Den är skitsvår att spela på. Men det kan ju ge upphov till väldigt många otroligt spännande matcher. Eftersom det är så himla långt mellan baserna. Och det är en så stor öppen yta i mitten. Så krävs det väldigt, väldigt mycket taktik för att kunna spela bra på den här kartan. Så är det. Och i vänstra hörnet har vi... Game paused. Pause game. Pause game uppe i högra hörnet. Vos har lite lag här. Vi har lite problem med internetkopplingarna hos spelarna tyvärr. Vi hoppas att det löser sig. Kommer nog inte vara... Det är nog bara någon liten spike skulle jag gissa. Vi ser att de här positionerna är ju lite bättre för tärnspelaren än vad de kunde ha varit i alla fall. På playcam här ser vi också att vår tekniker Palo kommer in och börjar rädda. De ska prova att byta internet. Den här tekniska term.
De ska byta internet alltså. Spännande. Internet ska bytas. Vi får se om man droppar ur matchen eller inte. Ibland kan det gå, ibland går det inte alls. Skulle vilja att Paolo förklarar hur man gör det här för mig. Jag skulle också vilja upptäcka alla de här andra internet som finns. Det var intressant. Jag skulle gärna ha ett internet med mindre delade tävlingar på Facebook. Ja, du ska du säga det på att säga. Nåja, nu är matchen igång igen. Matchen är igång. Och det laggar. Och det laggar. Men de har just bytt internet. Det kommer säkert börja initialiseras. Men som sagt, i det övre vänstra hörnet har vi Tuer. Så ligger under 1-0 just nu. Men vi får se vad han kan göra på den här kartan. Speciellt, mycket luftspel. Bara åka rakt över kartan här ger mycket möjligheter om man fortsätter med såna banshee-grejer och drops. Men på uppe högra hörnet har vi sagspelaren Vos. Som valde den här kartan till kanske inte så många förvånad. Nej, jag skulle också valt de 11 och låg under. Men vi får se. Som sagt, det finns mycket luft här för drops att komma och grejer från terranspelaren som kan vara mycket irriterande för sagspelaren. Precis, som jag sa så de här positionerna för terranspelaren är ju lite bättre än ifall de hade varit cross. Med tanke på just med en luftspel och det är lite närmare mellan basen också. Mycket spännande. Det är lite spännande där att vissa kartor har cross position only och vissa har inte det. Vi kör den helt vanliga mapppoolen från ladden som sagt, så att vi har ingen speciella kartor som bara är cross på. Vilket är ganska vanligt i vissa turneringar. Absolut, det är vanligt i de flesta turneringar faktiskt. Det Blizzard har gjort däremot nu som de inte gjort innan, det är att de har lagt till sån här bricks och undestructible debris och sånt där nedanför ramperna. Som gör att man inte kan pylon-walla eller bunker-walla eller något sånt där. Tidigare förut i strategier kunde man här vid rampen bygga igen en bas till exempel. Om man spelade toss mot Zerg kunde man bygga lite pylons och se till att de inte kommer ut på ganska länge. Medan man själv lugnt pysslar med sin strategi. Vi ser att det är samma öppning från bägge spelarna faktiskt. Och lite förvånande att terranspelaren väljer en gas ändå. Det kan ju vara så att han kan tänka bara mina 50 gas, bygga en Reaper och sen ta ut dem här från gas. Vi får se vad han väljer. Vi får helt enkelt se. Scouten går ner mot vänstra hörnet. Overlord scouten går också tvärs över kartan så att båda kommer inte hitta varandra en på ett tag. Det tar ju väldigt lång tid att scouta på den här banan också och därför är det ju så säkert att öppna med en tidig command center eller tidig hatchery. Yes. Inga gas ändå. Nu kommer gasen för Zerg-spelaren. Poolen är halvvägs klar. Och än så länge ser det ut ganska mycket som förra matchen. Väldigt likt förra matchen måste jag säga. Vi kommer att se ett command center som kommer gå ner väldigt snart också. Han tar däremot inte ut sina SVs ur gasen. Vilket är intressant. Så han kommer kanske följa upp det här med en factory som han gjorde förra gamet. Yes, vi får helt enkelt se vad som kommer efter. Kanske kommer Factoren, kanske kommer jobba till någon sån här droptech med Medivax. Det skulle inte förvåna mig på den här kartan. Mycket men möjligt, vi kanske får se de nya enheterna Hellbats, som har ju varit ganska mycket snack om. Det kanske vi får se. Det är lite synd, eller de har varit ganska hårt nerfade där. Att man måste även researcha deras transformerings att göra om. Jag vet faktiskt inte vad den uppgraderingen heter kan jag säga på raka. Men att de kan byta mellan helgen och helvet mode. Precis. Nu ser jag att transspelarna har hittat Zerg-spelarna faktiskt. Ja, och här och börja whack away från sina drones. Den här gången är han tidigare innan Queenen kommer ut och får två gratis drones här som inte försöker ens fly. Ja, de känner att de har varit trötta på livet och tänkte, fan, jag arbetar ihjäl mig. Här kommer två links, men links naturliga fiende är just höjder som Reapern kan hoppa upp och ner för helt ohindrat. Inte om man spelar kampanjen dock. Då kan man se till att de hoppar över höjder. Det kan vi göra. Jag tycker vi inför alla kampanjenheter i multiplayer. Just det man täcker i kampanjen kan man också använda i multiplayer. Det har varit intressant att se. Yes, ska vi se hur mycket balance whining det blir då. Zombie-ultras hade jag varnat ganska mycket på, tror jag. Zombie-ultras är helt fantastiska. Jag gillar även dubbelsplit baneling. Ja, den är nice tycker jag, men den känns ostoppad. Men det är lite kul också så här med nu, speciellt i den här expansionen, så är det väldigt mycket hero play med just Kerrigan då. Och det är lite roligt i kampanjen tycker jag, även fast man inte riktigt sett det som Warcraft 3. Man var lite less på det där, men ja, jag tycker att alltså, själva kartorna och missionsen i kampanjen är jätteskojiga. Sen så får man, ja, har jag väl lite andra saker att säga om storyn. Men, en annan gång kanske. Eller hur? Nej, men jag tänkte bara liksom att skulle kanske vara kul att ha liksom heroenheter även i Starcraft 2, även i multiplayer ibland. I alla fall på någon sån här inofficiell testkarta. Ja, inofficiell testkarta möjligtvis. Annars har vi sett Brood War-spelare som hade whinat ihjäl sig.
Mycket möjligt. Nu börjar det produceras ut. Det finns två reaktorbaracker här som börjar pumpa Marines. Och vi kommer att se ännu mer Pure Bio, tror jag. Inte så mycket av det här Banshee-spelet som vi såg förra kartan. Vilket är lite förvånande då, med tanke på hur bra de här positionerna är för just Banshees. Verkligen. Stim är på väg, plus ett vapen är på väg för Terran-spelaren. Det känns som att han vill en boss bara göra slut på den här matchen ganska tidigt. Han kommer nog faktiskt inte försöka expandera överhuvudtaget, utan han kommer nog pusha ut med Stim och försöka avsluta den här kartan. Där stod det dock en Sörling och vaktade, så att Vos är nog medveten om den här styrkan. Jag vet inte om den är på väg, men han vet att den finns där. Han kommer möta Roaches i mitten. De här Roaches måste ju vända om väldigt, väldigt snart. Han bygger faktiskt drones bakom här, så han är nog inte helt medveten om hur stor armé som Terran-spelaren har just nu. De kommer mötas här på mitten. Oj, nu möts de här i skogen. Och Roacherna måste springa hem fort som attan, men det gör de inte. Nu måste Spine Crawlers komma ner, och Bane nästan hade varit optimalt, men den kommer han inte hinna bygga, så han måste bygga Roaches, Speedlings och Spine Crawlers. Stimmad Marines och Marauders springer över kartan så fort. Den här spinecrawlen kommer inte hinna bli klar i tid. 16 links produceras, kommer hinna bli klara, men kommer de hinna göra skadan som behövs? Han borde nästan ta över i sitt natural just nu och bara fokusera på mainen. Och bygga upp en armé. Nu... Det här kommer nog inte gå så bra för Surge-spelaren, tror jag, tyvärr. Det ser ut som det blir en ganska jämn trade. Kolla minstan. Titta. Hur lyckas han här? Sjukt snyggt, måste jag säga. Jag vet inte riktigt hur det gick till, men det gick bra. Kul att ha fel. Då kommer den matchen gå vidare. Väldigt kul faktiskt. Annars blir det väldigt kort match. Men ring David Kim och prata Sörglings. Det där gjorde jobbet. Det gjorde fan med jobbet. Riktigt bra försvar av Boos. På gränsen. Men det är precis det man ska göra. Man tittar på Unis kill 16-18. Resources lost. Så jämnt. Det är väldigt jämnt än så länge. Så att det var jämna trades. Nu kommer det dock links. De kommer inte kunna göra så mycket. Och vi ser om man ser komment. Ja, nu ser han kommentsättet, så nu kan han vara lugn. Nu borde Sörgen försöka ta tredje och runa upp ordentligt. Nu kommer Terran känna sig att han måste vara på försvaret väldigt, väldigt länge. Verkligen. För att Tur vet att han ligger efter i ekonomi. Han ligger 44 drones mot 36 SCVs. Inte hopplöst efter, men det kommer antagligen börja eskalera ganska snabbt. Dock Army Supply är ganska tungt favorerad till Tur. 27 mot 4 just nu. Precis, och det största problemet för Sörgen just nu är att han inte har så himla mycket vision ute på kartan. Han borde haft några Overlords lite längre fram. Och en Sörgen utanför rampen, så han kunde känna sig helt säker. Så är det. Dubbla Evo Chambers går ner för Vos. Det här är en kul grej som jag ser mer och mer nu för tiden på läden, är att folk bygger tech structures väldigt långt ut i basen här för att skaffa en liten choke point, så att han inte kunna springa rakt in hur lätt som helst. Men just Evo Chambers känns väldigt lätt att springa upp och snipa just nu. Det är lite läskigt. Men man vinner lite extra tid, så ja, det kan funka. Och de är så billiga också, just att man behöver inte ha dem man researchar ifrån. Behöver man inte ha där framme liksom. Mycket sant. Det jag skulle kanske vilja se är kanske en enhet här, bara för att spana efter drops eller dylik luftharass som kommer den vägen. Ja, men absolut. Och några enheter här kommer framför. En overlord ut och kommer antagligen ställa sig och ta en kaffepaus och kolla efter enheter. Nu kommer det Roaches mot Tuer. Nu måste jag ju se ifall han kommer vara lika otålmodig som han var förra gamet istället för backa. Oj, han borde bara ta den där Roachen och sticka hem. Nej, vad gör du? Spring inte in där! Han får NSV, NSV 2 SV som han fått ner i alla fall. Fick det väl alltid något. But men det var inte värt kost. Precis, det är väl huvud. Det man kan fråga sig efter den där engagement. De där roachen kostar mycket. Och nu ligger han back 1000 resources lost. Mer än sin nu är Spire snart klart. Han kommer kunna ha 11 stycken mentalister på kartan snart. Och Terran-spelaren är helt oförberedd på detta. Verkligen, och han har verkligen gas, mineraler och inte larva för att mata det. Men han har 11 motorister på G just nu, så han har byggt dem. Han har dessutom ett Macmatch, men ingen Queen på det än. Just det. Han har också på att ta sitt tredje Zerg-spelaren. Den är färdig. Och med de här motoristerna så borde han kunna saturera den ganska snabbt. Verkligen. Och kanske ta ett fjärde också. Verkligen. Ska bli spännande att se här. Mutalisk och Banelings kommer kunna bli väldigt jobbigt att hålla koll på över kartan. Då kommer en Reaper till här. Då ser man från information. Nej, han missar precis Mutasen. Ja. Och vi ser också dropships är ute nu för Terran-spelaren, så nu skulle han kunna börja med droppspel, vilket har ju varit den sämsta tidpunkten någonsin att försöka droppa just nu. Ja, två medevacs är på G. Det skulle vara roligt om de mötte Mutasen här ute. Då är det tack och godnatt.
lite lag. Oj, nu lagde igen från Bruce. Han verkar ha problem med sitt internet. Ja, det är det. Men en till lagspik. Jag funderar kanske på om vi ska borde pausa det här gamet. Nu verkar det som att han har trillat bort helt och hållet. Nu verkar han ha trillat bort helt. Hans playcam har också dött. Jag ska se om jag kan liva den. Finns det någon kontakt överhuvudtaget med spelaren där borta? Nej, det ser ut som att hans playcam har dött. Kan bero på att de har bytt internet och fått ett nytt IP också. Ja, nu är han tillbaka i matchen. Faktiskt. Det finns ett turret redo för de här metalliskerna, men det kommer inte räcka så länge. Nej. Han lyckas döda en metallisk, och nu kommer biobollen tillbaka. Och oj. Han lyckas döda två metallisker till. Nu kommer in mainen, som också har ett turret. Vi ser om han kan få några SVs här. Han lyckas döda en. Förlorar väldigt mycket metallisker. Han reparerar turreten. Turreten tar det. Turreten har nog det här faktiskt. Och han lyckas döda några SVs, men det är inte värt. Han förlorar varenda metallisk, nu tappar han hela sin map control. Är det. Concussive Shells är nästan klara för Terran-spelaren. Terran-spelarens tredje är nere. Jag måste säga att väldigt modigt att Terran-spelaren här att expandera precis bredvid metalliskerna. Modigt och snyggt. Ja, verkligen. Och nu pushar Tuer ut med en ganska läskig bioboll faktiskt. Speciellt med Concussive Shells och Stim. Combat och Banelings Speed är inte färdigt än, vilket är väldigt viktigt med 18 Banelings. Problemet är att med Stim så kan man ju mycket ifrån slå Banelings ganska lätt ändå. Så är det verkligen. Det är ju ganska stor problem för spelaren. Det sa jag förra gången också, men den här gången tror jag verkligen att det börjar bli problem. Han vet inte om sorgspelarens fjärde. Tredje menar. Dock, han väljer. Han plockar upp och tänker droppa. Här kommer Banelingsen. Det borde se ifall sorgspelaren reagerar på detta. Samtidigt som han mickrar inte sina med och Banelingsen bara smäller. Men en dock ganska bra val, för att den minst mindre armén tog ut nästan alla hans banelings i och med den där pushen. Så att, ganska mycket marines som synar i den banelingskiten. Roach nästan kommer falla, Linksen kommer dock in och ser ut att kunna städa upp det här. Han måste plocka upp och rädda det som räddas kan, sticka därifrån. Ursäkta mig, jag nös till. Och här kommer Mutas efter och jagar Medivaxen, mycket jobbigt för Tue. Och en medverk faller. Och Tue verkar inte riktigt reagera riktigt. Nu kan inte toppa dem över. Samtidigt som Mutas attackerar hans expansion här borta. Det är mycket som händer samtidigt. Nu är mycket multitasking på G och metalliskarna går ner. De multitaskarna går ner, men dock alla hans medverk. Nej, den flyr! Två i liv! Den stannar dessutom. Åk hem! Mutasen kommer efter för att finish the job. Åh, han ser att den är där. Det finns två marines i och nu börjar han åka. Han kanske borde aktivera sina afterburners och åka hem. Och där laddar han ur. Terranspelaren har inte lyckats få ner sitt tredje igen, men det är på gång. Sörkspelaren har ju kunnat mina från sitt tredje ett tag, men inte riktigt haft bronsen till. Så är det. Tur att ta tillbaka sin tredje boss, vaktad av lite marines och marauders. Då kommer en jätteboll med links ut. Och lite Banelings efter. Banelings har ju fått speed nu. Så att det här kan bli ganska svårt för Terran-spelaren att hålla faktiskt. Bara han inte blir för ivrig och kastar iväg Linksen innan Banelingsen är där. Vi har sett att båda spelarna... Kolla! Mycket snyggt. Bra engagement av sökspelaren. Som detonerar alla sina Banelings på en tank. Det var även ganska snyggt. Det ser ut som att Tuer attackerade, siktade i sina siege tanks just på Banelingsen. Väldigt snyggt den där engagementen. Väldigt viktigt också för att kunna hålla en sån här push. Annars hade den där Banelingsen bara kunnat ta både bunkern och siege tanksen utan problem. Väldigt spännande match fram och tillbaka måste jag säga. Ja, väldigt kul. Tur håller på att ta en ganska sneaky extra expansion här nere. Absolut, den kommer nog inte ses på ganska länge. Han spelar nästan som sökspelare just nu. Men det verkar ha tagit sig hem här. Skulle kanske nästan vara värt att reparera upp den där medverken, så är den som ny sen. Det borde de absolut göra. Med tanke på vilken hero den är också som
Körde Chicken Race med Queens och Mutalisker med 2 HP. Det är spännande. Tyvärr så är det bara enheter dödade som räknas som någon slags merit i det här spelet. Så att den har ju ingen rang, den här stackars medverken. Ja, då, man får inte så här se någon healing point eller något sådär för medverk. Det är kanske lite orättvist. Lite orättvist är det. Vi vill ha mer jämlikhet bland enheterna i Starcraft. Nu kommer det mer links här. Jag är inte riktigt helt tänd på den idén, men det står en liten bioforcer ute som kommer bli plockad utan större problem. Och redan bara en tank siechar just nu. Nu siechar han upp 2 till. Det här är självmord, inte in i den här bollen. Han kanske hinner snipa en tank om han har tur, men jag tror inte det. Nej. Där flyger det. Nu största problem för Zerg-spelaren i båda de här 2 matcherna, även fast han vann, eller förlorade förra också, det är liksom att han är lite för aggressiv och inte riktigt vänta på rätt tillfälle, utan bara chansar och springer in. Om man rättar till det så tror jag att det har gått mycket, mycket bättre för honom. Så är det verkligen. Nu kommer en ganska farlig push här. Vi snackar 5 stycken siege tanks, ändå väldigt låg på liv. Och nu ska vi se, kommer han våga droppa det här när han vet att det finns mutas på banan kanske, eller kommer han bara försöka gå rakt in? Ja, det får vi se. Vad som är bäst taktik här vet jag inte. Det ser ut som att han tänker försöka droppa. Nej, han tänker clear lite creep och anfalla ovanifrån här. Detta är ju en väldigt bra position för Terran att sätta upp sina siege tanks på high grounden och gå fram med sin bioboll. Mycket bra. Den borde siege upp redan nu. Jajamän, där kommer siegen. Men Talixen kommer in bakifrån. Han går bakifrån och tar tanken jättesnyggt. Oj, oj, han måste backa igen. Det gör han. Nu börjar det se väldigt jobbigt ut för våran Zerg-spelare Woos. Positionen är fin. Han kommer inte ner och komma åt tanksen. Dock är en Corruptor ute, men den faller. Och lyckas inte bli färdig med sin uppgradering heller. Nu börjar det se mörkt ut för Zerg-spelaren. Verkligen. Han börjar steppa upp sina tanks. De kommer där. Han drar sina drones. Och det ser ut som att vi kommer få ett GG väldigt snart här. Mycket snart tror jag. Han har 9 metallisker på gång, men det kommer tyvärr nog inte räcka. Och absolut inte i tid. De här kommer ha gjort så mycket skada innan metalliskerna kommer att vara uppe kort. Ja. Men ändå en spännande match måste jag säga. Och även om vi inte ska ropa hej än, så tror jag att vi väldigt snart kan ropa hej, som man säger. Vi är snart över ån, så att säga. Vi är snart över ån, exakt. Vi ser på supplyen, terrorspelaren dubblar. Och inne i mainen och börjar förstöra macro hatcheries och tech. Det är bara en tidsfråga just nu. Han har droppat planetaries. Han minar som en dåre. Det ser väldigt bra ut för våran terrorspelare just nu. Ja, lite metalliska som behöver siege tanks, det kan vara bra. Men inte riktigt bra kontroll på sina metalliska, så att de anfaller biobollen istället. Vi ser minor på kartan första gången. Jajamän, 2 Widowmines springer runt i panik här. Vi har faktiskt inte sett så mycket av de nya enheterna i den här serien. Och där har vi GG från Woos. Och det blir en 2-0 för vår tärnspelare. Så är det verkligen. Spännande. Spännande serie, väldigt fram och tillbaka, med en Zerg-spelare som vill avsluta lite för fort och en Terran-spelare som försvarar bra. Så är det, men rolig första match. Ja, och det börjar jobbigt för vår enda Zerg-spelare. Så är det verkligen. På agendan, nästa match som kommer upp är Blaze mot Paolo, och det är ju en brodersfejd. Minsan, de är bröder, ja. Jajamän. Och kanske har tränat väldigt mycket med varandra helt enkelt, så de vet hur de spelar. Det har de verkligen. Och det är ju väldigt fram och tillbaka mellan de här två. Så att det kommer bli spännande. Det är lite Nurture Vortex fast i Platinum League. Fast i Platinum League och svenska. Just exakt. Exakt som Lucifer och Vortex. Ja, men vi ska börja förbereda nästa match. Vi kan lotta kartan redan nu. Vi kan lotta kartan här redan nu faktiskt. Och har du mappoolen uppe där, vilken ordning de är? Det har jag absolut. Så ska jag slå en tärning här och se vad som händer. Jag slår en 4 igen. Så vi har Neoplanet S som första karta igen. Neoplanet S är första kartan i nästa matchup. Vi går vidare. Vi kommer tillbaka om en liten stund.